Test. Hallå du! Hej! Nu ska vi köra igång en sån här ny månadsöversikt på Avanza. Jag tänkte visa dig hur mitt maj har gått för mina aktier och mina fonder. Jag kommer också gå igenom vad jag har köpt och vad jag har sålt under månaden. Och tack så mycket till alla medlemmar som är med och stöttar kanalen. Ni får ju faktiskt ta del av mina köp och sälj i realtid. Vill man inte vara medlem så får man ta del av den här månadsöversikten. Det räcker gott och väl. Plocka fram en god kopp kaffe så kör vi igång nu. Under maj månad så investerade jag pengar i 7 stycken aktier och 7 stycken fonder. De här kommer jag gå igenom lite senare in i videon. Totalt så investerade jag 30 948 kronor. Aktieutdelningar uppgick till 1296 kronor som trillade in på kontot. Jag har satt in 14 700 kronor under maj månad. Och som alltid en liten disclaimer att det som jag köper och säljer, det ska du inte se som någon rådgivning eller rekommendation. Jag är ingen expert, jag är en helt vanlig nybörjare, jag är en helt vanlig rookie som bara vill inspirera till att börja spara och investera i aktier och fonder. Nu hoppar vi in på Avanza så ska vi kolla min månadsöversikt. För dig som inte visste det, ja då är det ju så att man får varje månad en liten översikt över hur det har gått för månaden. Då går man in på analys, man klickar in på min månad och sen så är det så här man gör. Hur gick ditt maj? Jo, visa min månad. Ditt totala värde ökade med 4 622 kronor i maj. Woohoo! Men nu är det ju så att utvecklingen har varit negativ så det är inte lika kul som det ser ut utan det är ju mina insättningar på 14 700 kronor som står för den här blåa värdeökningen som är lite skev. Månaden innan, ja då såg det inte riktigt så munter ut. Då var det minus 107 000 kronor varav utveckling minus 113 000 kronor. Så här gick det för dig jämfört med snittet på Avanza minus 1,08% och Avancianens snitt minus 1,5%. Så lite bättre för mig än snittet men strax sämre än OMXS30. Och aktierna då, ja då ser vi att Plaid faktiskt gick bra plus 5 700 kronor. Hexatron gick också fint och Mag Interactive, kul en liten bevakning som jag har där. På den negativa sidan så ser vi Sciensec, Castellum och Innovative Industrial Properties. Vilka aktier gick bäst och sämst för dig under månaden? Skriv en kommentar där nedanför. Som alltid så gick det upp och ner. 27 maj plus 27 000 kronor. 9 maj minus 43 000 kronor. Då var det skakigt. Intressant som Niklas skriver här. Att maj blev en negativ börsmånad och faktum är att samtliga börsmånader i år lyser rött för OMXS30 och det har inte hänt vid något annat tillfälle under de senaste 32 åren. Det säger ju en del om börsen just nu. Så en slutsummering då alltså plus 4 500, minus 1%, minus 11 500. Och vad kan vi säga om börsen nu då? Jo, det är ju mycket präglat utav att räntorna går upp men även kriget som påverkar oljepriset som gör att många kanske har fått ögonen på oljebolag. Det är någonting som jag läst mycket om men ingenting som jag kommer gå in och peta på. Jag själv har tagit den approachen att jag har kanske dragit ner lite på tillväxt. Bland annat så sålde jag ju Sinch. Om du inte har sett det så finns det ju en video som du kan kolla på. Min egna approach det är ju att jag har dragit ner lite på tillväxtaktier och tech och sådär. Och jag sparar fortfarande i techfonder. Men däremot så vill jag hellre bredda min portfölj lite mer stabilt. Typ som Investor Castellum anser jag som ganska stabila bolag som jag vill utgöra en bas utav min portfölj. Min tanke rent spontant är ju att man ska fortsätta spara. I de här tiderna när det har varit lite skakigt så har faktiskt en hel del bolag kommit ner till intressantare värderingar. Där man helt klart borde passa på nu och köpa lite mer. Och eftersom att vi är i lite ovissa tider så kan det vara svårt att hålla hjärnan på plats så att säga. De flesta kanske känner sig lite oroade nämligen. Men börsen går bra på sikt. Aktier och aktiefonder har historiskt varit en väldigt bra investering. Så om det är så att du sitter och får lite extra pengar över så är det helt klart värt att investera lite mer just nu. På sikt så kommer det att gå fint och du får ju ta del av utdelningar löpande. Vilket gör att dina pengar kommer att öka på sikt. För dig som är ny just nu, ja då har du ett guldläge till att börja ta dig in på börsen. Börja köpa lite grann, tryck inte in alla pengar just nu, det kan säkerligen gå ner lite till. Men nu så har du faktiskt ett fint tillfälle till att haffa vissa bolag till ganska schyssta värderingar. Komma in i fonder och så vidare till en lite lägre nivå än vad vi har sett tidigare. Tänk också på nu när det är lite inflation och sådär, ja då är det också bra att du höjer upp ditt sparande. Ifall det är så att du kanske får en lönehöjning tack vare inflationen, ja då är det också bra och väldigt smart att du även höjer ditt sparande. Eftersom att ifall du behåller ditt sparande på samma nivå, ja då kommer du ju inte öka ditt sparande i relation till inflationen, hur den går upp.
Är det så att du tjänar mer, då måste du också spara mer. Nu hoppar vi in på vad jag har köpt och sålt under månaden. Aktierna som jag köpte i maj, det var Google för drygt 2000 kronor, Avanza 1200 kronor, Cibus 878 kronor, Castellum 8800 kronor, Investor 5000 kronor och Waystream 2500 kronor. Fonderna som jag köpte: Avanza småbolag by Skoglund 1 och 3, Avanza Sverige 938 kronor, Länsförsäkringar USA indexnära 1 och 6, plus mikrobolag Sverige 898, Spiltan aktiefond investmentbolag 998 kronor, Spiltan småbolagsfond 897 kronor, Swedbank Robur Ny Teknik 860 kronor, TIN Ny Teknik 960 kronor, AMF aktiefond småbolag 1300 kronor. Som du kan se, en liten vild spridning bland de olika investeringar som jag satte in nya pengar i. Google föll dramatiskt och där passade jag på att köpa lite av dippen. Jag tyckte att Google såg ganska billigt ut. Jag räknade lite på det i värderingsmallen som jag och Niklas gjorde en video om och tyckte att Google såg lite för billigt ut ifall de fortsätter den samma positiva trend som de har haft. Avanza Bank köpte jag in mig lite grann i. Inga direkta tankar där, jag har en väldigt liten position i Avanza. Cibus, de föll också lite grann så de köpte jag lite grann i. Castellum har jag investerat lite mer i, bland annat i min företagsportfölj Spara Cash AB kapitalförsäkringen. Men också i min vanliga långsiktiga. Jag tycker att Castellum har kommit ner lite mycket, handlas till en substansrabatt och man får en trevlig utdelning. Investor, samma här, 5000 kronor. Jag vill långsiktigt bygga min bas baserat på Investor. Det är ett investmentbolag som handlas till en fin rabatt idag med. Och de höjer utdelningen konsekvent, precis som Castellum. Så intressant, bra bolag. Waystream Holding är en liten del av portföljen som jag har börjat att ta lite mer positioner. Fonderna där, ja, det är de som jag vanligtvis månadssparar i, men jag passade på att köpa lite extra. Jag har ju haft lite extra kontanter över sen min försäljning av Sinch också. Sitter fortfarande på lite kassa och fortsätter fylla på lite pengar till portföljen för att investera mer löpande. Och vad tror jag nu om börsen framöver då? Jo, jag tror nog att börsen kommer fortsätta att gå lite sidledes sådär. Om det inte är så att det händer någonting dramatiskt i världen, typ med räntorna går upp ordentligt eller så tror jag säkert att vi kan komma och få se en mer positiv börs i slutet av året. Jag fortsätter att spara som vanligt, håller koll lite på lite olika aktier och sådär. Tycker det är lite tråkigt just nu och det kanske du också känner att det går lite sidledes och så. Nu kommer vi in på sommaren, då kan vi se en lite mer stillastående börs. Att folk är ute och njuter av vädret och det tycker jag att du också ska göra. Jag vill jättegärna veta hur det gick för dig under maj månad, så skriv en kommentar här nedanför med vilka aktier som gick bra, vilka aktier som gick dåligt, vilken avkastning du fick under månaden och vad dina tankar är om framtiden. Tänk på att njuta av vädret nu när solen är framme och vi har sommaren framför oss. Sitt inte och glo på Avanza-appen hela tiden. Ha det så gött, så ses vi i nästa video. Ciao!